Hej, namaste. Ja, nu har det gått några dagar på 2020. Och det känns som att vi är, jag ska inte säga att vi att det är ett i väntan på någonting, utan det är mer som att det är ett mellanrum. Jag vet inte om du känner igen dig i det. Men att det är en plats där egentligen allt vi har lärt oss och allt vi har, allt det jobb vi har gjort under 2019 ankrar sig in och integreras i oss. Och att vi nu får möjlighet att bara vara en stund. Jag känner att själv har svårt att dela, att vara kommunikativ just nu. Jag är introvert samtidigt som jag är extrovert. Och jag är väldigt van vid att antingen säga det ena eller det andra. Men nu de här sista dagarna så har jag känt mig introvert samtidigt som jag är extrovert. Vissa saker som jag tidigare har uppskattat att prata med människor runt omkring mig om, håller jag för mig själv just nu. Så det är som att det är någon form av mellanrum, space in between, fast utan en väntan. För att det som vi har skapat och det som vi har jobbat med under 2019, och de inre jobben som vi faktiskt har gjort med oss själva, det redan är, vi har redan skapat det. Så det är ingenting som vi behöver skapa eller göra, i alla fall inte den närmaste tiden framöver nu, utan allting redan är. Utan det är bara som att vi på något sätt ska förankra oss och integrera det jobbet som vi har gjort med oss själva. Och det som vi också har under 2019 att önskat att manifestera in i vårat liv. Och att vi därigenom nu är i någon sorts av mellanrum. Lite vakuum kanske man ska säga. Tid för kontemplation också. Att vi går inåt och lyssnar på kroppens alla signaler. Men att det är som att vi, ja, fysiskt nu förbereds för vad det är vi under 2019 har skapat och manifesterat in. Så en bra sak kanske kan vara att göra en sammanställning av 2019. Vad är det du önskade under 2019? Vad var det som stod högst på din manifesterings- och önskelista? Vad var det du önskade ha in i ditt liv? Och vad är det du har jobbat för att ska komma in i ditt liv? Där kan du ha lite grann svar på vad det är som du förbereds för nu. Vad ditt mellanrum innebär. Jag har en känsla av att när vi väl är ute ur det här mellanrummet, att då kommer det att gå riktigt, riktigt fort. Så att det liksom är inte att ingenting behövs manifesteras längre, utan det redan är. Det är manifesterat. Det finns där redan färdigt och klart för just dig. Så 2020 kommer att, ja, jag känner, alltså energin som är redan nu är ju helt jätteintressanta och på en helt ny nivå än vad jag har upplevt det tidigare. Och jag vet fortfarande inte vad 2020 innebär, mer än att det blir ett år av förverkligande och magi. Att det vi redan har skapat och det vi redan har önskat och manifesterat in, ja, det är det som kommer att nå oss under det här året på det ena eller andra sättet. Men det känns som att vi behöver vara, det är viktigt också att vi är öppna för signaler och tecken. Att vi inte missar det som kommer i vår väg, utan att vi fullt ut kan vara öppna för de minsta signalerna för att följa vägledningen och vart det är vi är på väg. Och det kan också vara en tid där du märker att du hamnar i situationer där du är van att agera på ett specifikt sätt. Att du önskar att det ska vara si eller så, och att du har att du hamnar in i gamla mönster och vanor och beteenden på hur du tidigare har agerat i olika situationer.
Men om din vägledning inom dig säger att våga stå kvar, våga öppna upp för nytt, våga bli förvånad, våga bli överraskad. Om vägledningen inom dig säger åt dig att agera på ett annat sätt än tidigare, lyssna på den vägledningen. Du kanske inte kan förstå varför det är viktigt, men du kommer att förstå efterhand varför det är viktigt. Gamla mönster, präglingar och beteenden ska lämna oss. Det som inte längre gynnar vårt högsta syfte. Vi måste kunna stå ut fullt i den vi är. Vårt sanna och autentiska jag. Bortanför masker och roller. Sanningen, att stå i sin sanning, känns som ett viktigt tema under det här året. Att vi vågar stå upp för oss själva. Vi vågar visa vem vi är fullt ut. Så lyssna på din inre vägledning. Gör annorlunda i situationer om du får en vägledning till att du ska göra det. Och fastna inte i gamla mönster och beteenden. Det är gammalt. Och har du vägledningen inom dig som säger att du bör agera på ett annat sätt, då är det tecken på också att du är på rätt väg. Och att du har den ökade medvetenheten så att du kan göra ett aktivt val att välja ett annat agerande och förhållningssätt än tidigare. Ja, jag befinner mig Down Under, Australien, utanför, för tillfället utanför Newcastle. Och jag har varit lite jetlaggad. Det känns som att nu tredje, fjärde dagen är för mig idag att... Nu börjar jag komma igen i mitt riktiga jag, och jag har jordat mig för att själen ska hinna ikapp i min kropp. Så nu har jag några dagar med bara vila och fint umgänge med fina vänner. 2020 är... Vi förs också tillsammans. Det är många av oss ljusarbetare som förs ihop. Och förs samman för att vi nu ska börja samverka. Jag har... Men gud vad det låter överallt. Bilar och vattenslangar. Nu en helikopter. Jag har redan på den här korta tiden i Australien haft två spontana möten med fina vänner ifrån Sverige. Som jag inte har lyckats träffa när jag har varit i Sverige. Men vi har lyckats connecta här. De var här, har varit här på resa de också. Så passa på att träffa, jag passade på att ha lite spontana, härliga och medvetande höjande samtal med två fina själar. Så tittar ni på det här, Katarina och Bitte, så tackar jag för fina möten. Men vi förs ihop. Även som jag befinner mig på andra sidan jordklotet så spelar det ingen roll, utan... Vi förs ihop. Våra vägar möts och korsas. Och det är också för att vi ska kunna ge varandra inspiration och ge varandra energi. Och kanske nycklar på vägen till att vi ska kunna våga stå fullt ut i vår sanna jag, autentiska jag. Och kliva in i det som vi är här för att göra. Så jag vet inte om du har kommit på ännu vad det är som är din livsuppgift här. Jag vet att en av mina uppgifter är att göra det jag gör här till dig just nu. Att dela med mig utav allt det jag får till mig och det jag har inom mig. Och på något sätt kunna ge dig mod och inspiration till att också följa ditt hjärta och följa din inre vägledning. Och visa att det faktiskt är möjligt att kliva av ekorrhjulet och... leva på det sättet som jag tror många av oss känner att vi vill men inte förstår hur det skulle kunna vara möjligt. Min uppgift är att inspirera, vägleda och hjälpa människor att höja sin medvetenhet. Och att inte alltid kanske säga de där sakerna som vi vill höra men som vi kanske behöver höra. Ge den där kanske lite extra nyckeln som kanske är lite smärtsam ibland men som ändå är för precis vad vi kanske behöver för att kunna ta klivet till att göra förändringar. Och jag tror att det är många av er som tittar på det här som är i samma stadie, och det är bara, där kan jag säga att kliv ur
Kliv ur frågan om hur och varför och när och bara börja agera. Ta ett litet steg i rätt riktning, vad det än kan vara. Det du blir vägledd till att ta, det steget som du blir vägledd till att ta. Och hur konstigt det än kanske känns eller ologiskt, så gör det bara. Kliv ur hur och gå in i mer att bara agera. Agera utifrån den inre vägledningen. Och ja. Försöker känna in vad det är mer som vill komma. Vad det finns för budskap åt dig. Du återkommer om att vara sann. Hur viktigt det är. Hur oerhört viktigt det är. Att vi står i vår egen sanning. Att vi inte kompromissar på oss själva. Utan att vi faktiskt kan stå i vår sanning. Det känns som att det kommer att hjälpa på något sätt vårt energifält att vara mer intakt. Och att det är nödvändigt för på lite längre sikt. Så ja. Låt den här tiden, om du känner att det är kontemplation och att gå in i dig själv och vara i det här vakuumet och mellanrummet. Låta saker och ting förankras inom dig och integreras. Låt det ta den tid det tar. Och jag vet inte hur du känner, men i alla fall jag känner ingen prestation. Ingenting att det måste göras på ett speciellt sätt. Helikopterna flyger förbi här. Det inte behöver vara på ett speciellt sätt, utan att det bara är, helt enkelt. Och likväl som allting som du redan har skapat under 2019, som du kommer få att bli förverkligat nu under 2020, likväl så bara allting redan är inom dig. Det är ingenting som behöver göras, det bara är. Så med de orden så lämnar jag dig idag och tackar för att du har tittat. Och ännu en gång, tack för ditt support. Att du gillar, kommenterar, delar och helt enkelt bara tittar. Tack. Älskar dig.